Ja, god morgon på er. Hoppas ni har en skitbra dag. Och idag är det, vad är det för dag? Torsdag. Onsdag. 7 juni. Torsdag ska vi ha så här bingel och röda mattan skit. Så idag, det som händer, vi ska till skolan lämna tillbaka allt material. För vi tar snart studenten. På fredag. På fredag tar vi studenten. Så lägger till. Så på torsdag så har vi typ så här mingel, röda mattan, snittar. Ja, snittar. Mm. Men idag så har vi lakan och sprayfärg som vi ska fixa till. Så den här videon kommer bara bestå av massa skit där ni får se inför och även studenten. Det kommer vara mycket skit som händer. Nu är man vuxen, fast det är 5 år kvar på universitetet. Men du glömt en grej, vi har redan gjort en grej. Vad har vi gjort? Ja. Va? Jag och Linnea har suttit fan hur länge som helst. Ja, det är klassen för skit. Ja. Men nu så ska vi hämta Emma, hämta upp lite kontaktgrejer. Kontrakt, ja. Och sen så ska vi dra ner till centrum och skaffa en slips, för jag har ingen. Så det är det som ska ske nu. Jag tvingar honom att ha samma färg på slipsen som min klänning. Men här är vingen, skitbra. Den videon, den gick väldigt bra snabbt. Alltså det är kul att se det värme. Och nu kommer någon som speedar en rape. Musiken redo. Ja, musiken är på G här. Och sen har vi, vad ska vi dra igång för musik då? Smooth operator. De är lite askvisa. Smooth operator. Martin. Carlos Sainz. Nej, jag måste hoppa in en bit låten. Det är jag på mina streams när jag kör bilspel. Speciellt på Silverstone. Jag tar första kurvan, går bra. Sen när jag ska bromsa in för andra, då... Och så hamnar jag... Jag kan inte köra Silverstone. Jag kan köra alla banor live. Eller så här, live har ingenting med saker. Men jag kan köra alla racetracks, men inte Silverstone. Det går bara inte. Och den här låten, Metro Boomin. Den här låten hittade jag igår på TikTok. Och den är skitbra. Och sen har jag lite clean här. De har gett mig en jävla massa clean kan man säga. Men det här är ju inte marknadsföring då alltså. Det är i alla fall inte betalt. Det är inte betalt. Ah. Ah, ja, nu drar vi och fixar grejerna. Mm. Och kolla, det är blomman. Fett! Nej, vad taskig var nu. Nej, jag var inte taskig. Sanningen svider ibland. Det är det bara. Eller hur blomman? Kolla, det är du. Ska jag rear-enda dig kanske? Men han blir ju tryckt ändå, så det är bara att köra. Leon i Spanien. Ja. De som vet, de vet. Jag vet inte alltså. De vet alltså. Inte vad som har hänt. Jag vet bara att jag har sett några filmer där det bara är helt svart på kameran. Och så hör man ljud. Och så hör man bara ljud. Så jag vet inte vad de höll på med i sitt rum. Jag hade Emma i mitt rum och det var ingen haram där inne kan jag säga. Ingen haram. Det var det inte. Va? Nej, det var det ju inte. Nej, det var det inte. Det var ingen haram. Jag är inte muslim, vad snackar jag. Säger man? Jag är kristen. Synder. Ja, inga synder. Alltså, nej men alltså såhär, jag är kristen men alltså, jag är inte speciellt troende om man säger så. Nej, han är inte ens konfirmerad. Nej. Han valde hockey. Jag hade inte tid, okej? Okay? Han valde hockey. Det är viktigare att träna för hockey. Den här fätbilen, den håller bra tempo för att vara tjock alltså. Ska vi göra. Jag fattar inte vad det som har hänt med min vänster framme eller vad det är. Jo, vänster framme. Lyktan, den bara immar igen. Så någonstans läcker efter att jag bytte till LED-lampor. Men alltså, jag hittade det. Men det kanske bara att jag inte tog ur fukten innan. Mm. Men jag tänkte att det skulle avdunsta sig själv. Så det blir väl som ett litet eget ekosystem där inne. Ja. Så jag vill öppna upp den där så att jag slänger in en smellwell och tar ut den. Typ. Dra åt sig all fukt och löst. Det borde nog gå faktiskt. Ja, säkert. Men så får du ta kåpan och torka insidan. Det är svårt. Alltså, för det går inte att ta av kåpan. För då, ska man säga, då blir det så att då måste jag ta bort hela klistret. Och det klistret tätt igen. Det är ännu svårare. Ja. Så det är bara jobbigt. Det kommer bara bli mer problem om jag gör det. Det är Pontiac Firebird igen. Ja. Eller är det Firebird? Jag tror det. Ja, det är Firebird. Coola bilar som är ute i rörelsen. Den här är asgod faktiskt. Den smakar som såna här melongodis här. De här som är halvmånar som är rosa typ. Ah baby. Okej, ni i kommentarerna. Ni får göra att ni ska få göra ett väldigt viktigt beslut här för mig. Alla vet att F1 2023 kommer ut snart. Kommer ut den 16 juni. Jag drar till USA den 26 juni. Vi drar till USA den 26 juni. Och där undrar jag, är det värt att skaffa F1 för att lira i 10 dagar live på Twitch? Det är bara att skriva. Jag vet att det var en king som skrev och svarade om vad jag kunde göra med avgiftssystemet på den här bilen. Han skrev, det är bara att kapa sista ljuddämparen. Vilket är liknande saker som jag har hört tidigare att man kan göra med den här bilen. Men jag vet inte om det låter bra. Men om folk skriver det, då antar jag att det låter bra. Så jag antar att jag kommer kapa av sista ljuddämparen på den här bilen någon gång. Och då kommer man höra... jag hoppas bara att den går igenom besiktningen för det. Jag tror dock det. För jag har hört samma sak. Man kan ta av sista ljuddämparen och ändå klara sig. Ja. För jag tror bilen har typ två.
Ändarna vet jag, men jag vet inte själv. Men så lägger till. Men nu kör vi. Den här, den låten är banger. Vi får Horizon musik. Ja, Ja. Snygg frilla. Tack. Den ser inte ut som en luftfärg längre. Nej, jag vet. Det var fan på tid. Ska du bli professionella graffiti? Ja. Eller var du bara på måndagsrutinen? Varje dag rutinen. Ja, men jag har redan blå. Jag blir stod där. Vad tänkte du göra? Vad tänkte jag så? Nej, men jag ska inte. Jag var nyss. Det lagom så att den tycker upp en brun avlång grej i munnen. Kan du rita något fint här? Ta hörnet där och gör något fint. Vad är det för färg då? Röd. Vad ska du göra? Gör vad du vill. Känn, låt in i sinnen att flöda igenom det. Bara kör. Jesus. Kör Jesus då. Kör! Jävlar, nu kör vi. Rita något. Men rita på då. Det är inte jävla svårt. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Vad heter gubben? Oj. Okej, jag like Picasso. Vad fint, det är du stort A. Ja. Vänta. Nu är det här. Nu är det här. Jag har blomma. Kolla inte bak. Hej! Nu är det här. Det är det här är... Sådär. Ingen krona. Suhail! Och hur ska jag göra det här på ett bra sätt? Hur ska jag ta mig in här? Gör ett till litet bevis på SS liksom. Sådär. Det här var skitfult. Handskarna är rena nu då, blomma. Vad finns det inga som går? Jag tar med dem. Ja, sure. Fair enough. Oj! Ska inte bara göra en prideflagga mitt emellan här också? Nej, har du på ryggen också? Ja. Sheesh! Har du inte färg innanför tröjan? Har du färg på brösten? Nej, kanske inte på filma det. Kanske inte barnvänligt. Nej, men det är ändå. Det går bort. Nej, vadå? Jag har färg innanför. Jag tänker man skriver namn här bara. Boom. Sen så får vi skriva typ så här. Nej, fråga. Baksidan är väl snyggast? Vadå? Och göra någonting bak. Ja. Det ska se ut som att han är lång. Det är nog lättast att kolla igenom kameran. Ser ut som att jag är lång. Så här är det. Men, vad ska man göra? Jag tänkte man skriver typ namn. Bara skit. Men, namn? Efternamn bara. Så, jag tänkte man kan göra 04 för det är 04. Boring, men man måste... Nej, men det fungerar. Då måste man göra något mer. Det kan inte bara vara... Så, jag är riktigt tråkig och jag är jag. BMW! Slut! Jag ska ha BMW. Och sen vet du, jag ska ha någon typ av tiggare. Cykelare. Man skriver 04 och sen här framme skriver man... Jag vet inte vad jag håller på med. Jag kör BMW. Jag kör och sen... Åh, jag ska göra det! Där är väg! Yes! Vi kör båda två. Jag kör BMW. Ja, och på baksidan så har vi efternamn, typ 04 för att jag. Och sen, jag kör och sen gör vi BMW-emblemet här. Yes! Där har vi det. Vi ska fara oss. Vi ska skriva bara jag kör och sen bara BMW längst fram. Och sen så skriver man bara namn och bak. Vi se, vem kan göra emblemet bäst då? Vi har inte sett färger för, tror jag. Jo, svart, vit har vi där och blå. Ja, man får egentligen bara en svart cirkel så blå. Exakt, och sen blå sådär, ja. Ja, sure, fair enough. Men fuck, ska jag byta tröja med... Nej, jag vet inte. Skriva i lov. Han har inte snyggast handstil i världen. Käften. Fussa på dig själv. Nu ska vi på nästa vecka här. Almqvist här uppe i toppen. Rappar liksom 04. Du är född. Ät ett Swedish man. Rappar rappar. Alltså det blåser. Jag har en massa signaturer. Hjärtat hetas. Vamos. Jag tänker aldrig. Och Sverigeflaggan som är under här. Sverige. Ja, det är precis. Det är bara att rappa på det. Det här blir skitbra. Min ligger där, men vi hinner inte. Måste vi då? Men exakt vad vi gör här idag. Vad ska vi vara för iklädd? Vi ska få våra betyg idag. Jaha. Ja, så pass. Ja, det är väl det som händer idag. Sen imorgon är det då vi tar studenten. Men just nu står vi bara vänta på din morsa som kommer. Hon vill ta bild på oss. Kom in här i skolan. Det är massa folk här, men... Vilken tallrik med? Jag har ingen aning vad det här är för en skit grejer. Alltså det här...
Jag vet inte, det är läsk. Eller så är det sprit. Kanske, nej det borde inte vara det. Det luktar, vänta. Det här är bara yes. läskan och så. Har du någon aning om vad det är tok? Det är stor, men... Man får bara köra lite mukbang här. Man har ingen aning om... Blomman, vet du vad det är? Tror du de här sakerna kommer... Ja, kommer du bara hiva i nu då? De var djuriga, ja, vi tar dem samtidigt. Ska vi smaka om det är gott? Ja. Gippade du någon? Är de? Ja. Nej, vad är det här? Jag vet inte. Det var varken gott eller äckligt alltså. Den där. Men är det så mycket godare? Var det där lilla kexet eller? Det var ju hummus på. Jag har lagt upp det där på jobbet. Jag var insåg, nej det tar jag inte. Det här skulle vara soltorkade tomater och bröd. Varför skakar så mycket? Jag är inte torkat fett. Jag skakar. Men det här var tummen upp. Den var god. Den var riktigt god. Den var god. Jag vet inte vad det är för någonting. Det här är tomat. Vill du ha den? Nej, jag vill inte ha den. Det är en gammal massa äckel. Varsågod. Tomat är äckligt. Det var jätteöta. Är det fint väder idag eller? Jag kan skatta ju det är jävligt oklart vad som händer. Det blir Emma. Jag hörde att det blir case-hoppning med de där pengarna. Nej. Det lär ju bli case-hoppning. Det var inget som fick vara. Cases. Gick det med din Ferrari-beställning igår? Den är på väg. Ja, den är på väg. Det är så pass. Man kan ju köpa en Volvo med de 5000 de fick nu. Man kan faktiskt få tag i en Volvo för 5000. Det är möjligt. Det är fullt möjligt. Eller Emma? Ska du köpa en Volvo för pengarna? Nej, jag ska inte köpa en Volvo. Nej. Jag ska ha BMW. Ja, som jag. Det är bra. Det är bra. Vad säger du? Är det? Nej. Blomman! Blomman! Oj. Snygga skor. De måste bli likadana. Vem är som dig? Vem är som dig? Jag vinner 5000. Filmade du det? Nej. Nej, jag tänkte inte på det. Va? Jag applåderade mer. Ja. Så här. Ja, jag vann 5 lax. Ja, du vann 5000 för att ambassadörsgrejer. Så det är skitkul verkligen. Alltså verkligen, big up till dig. Men så här också. Så har vi har tydligen skrivit med brev till oss själva för i typ ettan. Jag har ingen aning vad det här är. Det står bara mitt namn på det. T20, det är varmt här inne. Det är det. Bilen är gammal, men trots det så fungerar avsnittet. Ska vi se om jag skriver något vettigt eller om jag inte minns. Oj, fin handstil. Jag ska tjena kungen, yngst upp. Tjena kungen. Jag har även skaffat två grymma... Jag har även skaffat en grym kompis, Hampus. Det jag hoppas för studenten är att fortsätta bra liv. Men även bra vänskap med Emma och vänskap med Hampus. Och ha betygen för att gå KTH-ingenjörsutbildningen. Leo, om du inte har skaffat en dunder schysst bilen så är det dags nu. Kanske en BMW eller Subaru eller kanske Ford Raptor. Glöm inte att skaffa en ring till tjejen. Leo, du är grym. ring har du. Bilen har du. King. Alltså jag har löst det här. Jag har betygen till KTH. Jag har bilen. Jag har ring. Du har tjejen. Jag har löst det här. Leo, du har killat biffen, jag har glömt bort den, skrivit den, helt ärligt. Jag hade glömt bort den ens. Jag tänker ta med min BH nu, för den satt ändå inte på. Yes, please, be my guest. Jag bara kolla så döden. Men nu rattar vi hemåt igen. Det ligger vatten i den här. Har du bröstsvett, är det så det ligger? Ja, bobsvett alltså. Ja, så här, nu rattar vi hemåt. Jag ska på min kompis studentmottagning, om man ska säga så. Och jag tar studenter imorgon. Så imorgon är den stora dagen. Idag var bara så här, lite kort, lätt värmning. Men imorgon det smäller, det är då det händer grejer. Då är dagen kommen, idag tar jag studenten. Vi är allihopa, så nu är jag på La Taperia och ska ha våran champagnefrukost. Så vi ska dela ut lite grejer där, klassen och sånt skit. Och sen så blir det flak och utspring och allting och det kommer att bli. Så blir det utgång ikväll. Hur känns det att ta studenten idag då? Det är inshallah. Inshallah? Inshallah. Du då Simon? Nej, vad tycker du om studenten? Det är inshallah. Alhamdulillah. Du då Linnea? Vad tycker du om studenten idag? Det är bra! Du Emma, hej! Studenten idag. Mm. Känns det? Vadå? Mm. Vill du vara kvar i skolan eller? Nej. Okej, bra. Alvin, är det din tur? Tog du med alkohol? Nej, ja. Ja, vänta. Limbom påstår att han har andru... Vad gör du? Sluta misshandla. Åtminstone var det inte klassens chat GPT alltså. Åtminstone. Du väcker mest av alla och vi undrar hur du kan palla. Du med mest massa på minst volym. Det blir en synonym till fika eftersom att ni är lika. Ofta har vi ingen koll, men det spelar ingen roll. Därför blir det Viktor-klassens boll! Blomman!
Hur mycket bänkar du? Jag har ingen svar på den, han lackar. Nej, jag fick vi klassens, riktigt trevligt. Nej, Victor. På flaket, med allt att skicka upp en tröja, ska du ha Bright Flaggen också. Du har ju fan Kärta Isak och så här, det var det jag skulle säga. Det finns många som säger, nu har inte jag någon skäl här. Kiwi, den här skal. Då säger jag bara, alla säger att det är äckligt med kiwi med skal. Men vi har ingen skäl. Det är bara så här. Vem gör så? Funkar det? Men du kunde fått en sked, jag kunde läsa en sked. Hej, Leo. Skål. Man kan aldrig. Folk vet inte om det. Du har fällt in hela... Går som i... Vad är det som händer nu? Vad är det som händer nu? Så är det typ av... Tack och hej då av... Ja, det är foto. Det är foto. Ja, förstår, förstår. Boys, hur känns det? Det är bara 5 minuter kvar nu. Det är... Synd att den är tom, alltså. Hur är det då, Blomman? Ja, men det är bra. Ja, nu är det bra. Skulle se Morris bil. Han har inte bil på hans blomma. Jag vet inte vad han har. Men det var Morris har bil på hans blomma. Han är sådär större än vanlig. Och sen nu, ja, hon är med här. Jag kan säga såhär, nu kommer jag bli flak. Och den här telefonen kommer få ta stryk. Men det får värt det. En god smak grann. Det var från yes. Stockholm. Yes. Det här är alla öl vi har. Ja, bra. Kolla. Den här skiten är fylld med öl. Ska jag ha en? Gud. Drick den inte. Boys, vad tror ni Miljöpartiet tycker om att vi kör dieselaggregat på för att få igång musiken? Det är finlir här, det är finlir. Oj, man ser ju mycket. Ja, tjena. Har vi något topp? Är det bra? Bättre. Ja, skitsamma. Ölen är på film. Ja. Jag vet inte ens vad du sa. Jag får klippa ut och du sa det bra. Jag vet inte vad du sa. Sådär. Jag vill säga, öppna inte benen för penisen krymper av kylan. Och så kollar jag bak och så är Emma liksom, nej men tjena. Och jag bara, fan. Nu har jag åkt flak tillräckligt länge. Jag kan ju inte snacka, jag vet inte vad jag håller på med. Jag har tappat helt, men såhär, telefonen som jag filmar med, den där. Den är täckt i öl. Det är min, jag är täckt i öl, den här är täckt i öl, allt är täckt i öl. När lastbilen åkte härifrån, det bara rann ut öl från lastbilen. Och vi står helt enkelt bara och väntar på att åka till vår mottagning. Vi blev hämtade att sitta ölig i bilar och... Ja. Sitta ölig i bilar, har ni inte ombytt i bilen? Nej. Vad måste du på det? Vadå, ska jag sitta naken i bilen? Tillsammans med min morsa och man där. Du täcker dina ögon och ser det fuck. Ja, det blir säkert skitbra. Vad säger du? Rutansen eller? Ja, du alltså, alla är skitmycket rutansen. Jag kan säga såhär, vi har nu anlänt hos Linnea. Vi har nu alla anlänt hos Linnea. Det är nu vloggen igång igen. Folk hade börjat komma hit. Simon och de trillade i skogen. De trillade i skogen, vill du se? Jag har inte sett det. Alltså de gick i skogen, de tappade bort för att komma hit. Så de trillade i skogen båda två. Man bara ser en kille trillade och så kommer den andra över. Vad gick de i skogen? Ja, jag fick inte. Kolla, nu blommor kommer till. Så ser igång en jägerhalsband. Nu ska vi bara dra fram. Ska vi ta en till skål på det? Oj. Vi tar en skål på det. Skål! Han är laglig. Vad som försiggår här borta? Det är polisen. Nej, jag måste upp den här då. Det är min jävla nyckel. Jaha, det är sån här. Sing in the dancing queen. Där har vi det, där har vi det. Skål för studenten! Det är så Batman, det står 4-3, 45. Kör då. Ha server. Oh, Batman! Batman, bra kör! Leo!
Bra kört. Ja. Jo, det är easy for ends. Simon, det är nu för vi får easy for ends. Nej, men det är, inte droppet inte än. Se på ens putet upper ben. Mannen, hur ser R-et ut från? Hur ser R-et ut? Oh, krigsskadad. Krigsskadad, det där är saftigt alltså. Ja. Det är jag deklarerar Simon. Vad händer? Du är med på rundpingis? Nej. Jo, sen kom du. Ta den, jag måste slakta den. Ja, det blir det. Det blir min farsa. Men vänta, vänta, jag kastar av den här kameran. Sådär, och träffades ni i skogen? Nej, jag mötte dem på vägen där nere. Men vänta. Min mashallah. Alltså vänta, jag måste ha den här gången, sorry boys. Vänta, vänta. Sa du att du drack en bärs i Uber, eller vad sa du? Nej, han drog alla sina jägers i Uber. Ja, det gjorde jag. Röda med ögonen. Hela halv bara. Jävla körsbord. Men sen hade jag lite såhär greaser innan som jag knäppte 5 minuter innan Uber kom. Du skulle inte ens må så bra hända. Du skulle inte se alkohol på. Nej men det är lugnt. Ja. Alltså den här kameran är ju dränkt. Jag måste följa av. Ja, jag är söndags alltså. Om den här? Det gör det. Det är sant. Du spydde framför 2 ordningsvakter. När vi var på väg till Lollapalooza. På tunnelbanan spydde han framför 2 ordningsvakter. Ordningsvakterna var ju, de var ju gudomliga. De brydde inte, de gick förbi honom. De kollade på honom och gick därifrån. Jag kubbade ut från tuben och bara. Hampus, är det sus eller? Alltså ögonen är såhär. Han är inte som han ska käka micken. Tell me something your mom doesn't know. Man käkar ihop mikrofonen. Hur går det? Oh my god. Hörrni, nu ska jag ta undan mig. Jag lägger mig i den här hängmattan här. Sätta mig här. Kommer dö. Oh, nej, jag kommer inte gå efter unge. Aj. Prova ett experiment. Nu ska jag hit. Kom här. Du är här. Ställ dig här. Mitt på här. Stanna. Stopp. Stopp. Stå still här. Vänta. Blomman! Hittar du den? Så här. Blomman, kom. Blomman! Ja, men jag hittade inte videon. Ni vet alla det här TikTok-filtret när det är en gubbe som bara tippar framåt. Han ska kolla på den. Han är redan full. Han kommer dö. Exakt. Det är så poängen. Han är redan full. Blomman sa att han har skickat videos till Hampus häromdagen. Han ska hitta filtret. Han ska stå och glo på det här filtret. Och vi ska se om han... Nej, men vad? Det är någon som vet vad filmen heter. Jag ska kolla på sen, titta på den. Det var ganska länge sedan. Ja, bra. Här. Nej, men måste köra. Den som är väldigt långt. Helt enkelt. Vänta. Hampus. Vi byter, kolla. Jag ska testa ändå, okej. Och göra. Okej, jag vet inte vad jag ska ha. Fast i den i Bira, och bärs. Det var så fejk tillbaka. Nej. Jag ska bara säga det till er, och shit, jag är blind. Att den här, just nu, den här solstolen, alltså den är riktigt klatsch. Det står lite folk där borta och snackar. Och jag bara smygt iväg satt den här stolen. Och det är värt varenda spänn alltså. Jag hade inte bytt den här mot någonting. Den här får vara med mig resten av livet. Det här är skönt alltså. Nej, förutom att det är mygg här. Det är jättebra. Det här har blivit en fylleblogg. Nej, men blomman han kör såhär tvärt. Vänta, här kanske man kan stänga av. Nej, skitsamma. Du kör såhär tvärt omting. Du går och ger ut så här handen. Det bara, chips. Vill ha lite? Lindbom, han går runt och säger såhär tvärtomtidning. Han bara, här är det. Går runt med handen såhär. Kolla på dem. Men är de starka? Chips. Är de starka? Ja, här, blå. Tack. Bam! Chips.
Ja då hörni, då har den här videon tagit sig till sitt slut och allting gick väldigt, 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 väldigt bra igår. Ända fram till att det inte gjorde det och sådana studenter helt enkelt. I alla fall min. Så vi ses i en annan video. Och ni får... och ni får det riktigt, riktigt bra. Kär, vi ses.